nästa ämne då. Vi har bestämt oss, det räcker nu, så säger organisationen Byggcheferna och fackförbundet Byggnad, som idag lanserar en gemensam kampanj och vill utrota machokulturen inom byggbranschen. Ja, god morgon och välkommen säger vi nu till Lars Bergqvist som är ordförande för just Byggcheferna. Vad fick er att starta den här kampanjen? Man kan ju misstänka, men jag vill gärna höra dig berätta det, Lars. Ja, det är ju många års erfarenhet kan vi säga i byggbranschen, och vi har ju tittat på den här frågan förut. Mm. Jag tror för våran del var det första gången 2005 gjorde vi en undersökning. Och nu bestämde sig Byggnads och vi för att göra en ny undersökning. Har det blivit bättre eller sämre? Nej, det har inte blivit så mycket bättre. Det går för långsamt. Mm. Och det är därför vi har reagerat och sagt att vi ska göra det vi kan för att få fart på det här. Men på vilket sätt den här machokulturen, hur visar den sig? Hur tar den sig uttryck? Ja, det kvinnorna säger det är ju att man inte riktigt trivs på grund av jargong och för att man inte kanske blir sedd alla gånger som man borde heller. Va? Och därför är det faktiskt exempel på både kvinnor och män som slutar för att det här pågår liksom. Och det är ju typ av jargong som... Ja, det är ju ett tufft manligt språk där ute kan vi säga. I ganska stor omfattning som gör att både män och kvinnor inte trivs. Och det blir ju dubbelt olyckligt, givetvis för den som är utsatt, men också för att ni behöver ju ha kvar alla som jobbar i branschen. Vi är Byggnad, så vi vill ju att det här ska bli en framtidsbransch. Mm. Vi står inför rekryteringsbehov som är ganska stora. Vi tror ju att bostäder och sånt här kommer produceras i större omfattning än vad politikerna säger i alla fall. Och då kommer det att behövas folk, och vi behöver talanger, alltså duktigt folk. Vi har många duktiga, men det kommer inte att räcka. Så en jämnare könsfördelning är vad ni vill ha. Hur ser det ut i din organisation? 8,5%, Byggnads har 1%, eller knappt det tror jag. Så att det är allvarligt, och det har utvecklat sig väldigt långsamt där också kan jag säga för våran del. Mm. I chefsleden då. Men hur ska ni komma åt detta? Ja, vi tänker ju arrangera seminarier och utbildningar framförallt. Vi äger ju inte folket så att säga, det är ju företagen som gör det och det är ju deras ansvar. Men vi ska ordna samtal och diskussioner för att lyfta frågan. Få folk att börja tänka efter hur man beter sig. Mm. Vi håller på att planera workshops och lite sånt där som vi ska dra igång under hösten. Men vad har ni fått för respons där nu när ni drar igång den här kampanjen? För jag tänker att det kanske kan vittna lite om hur det här kommer landa. Initiativet drogs igång igår så att vi har inte fått så mycket respons. Men med Facebook och sådär så börjar det dåna in kommentarer. Och det är ju både plus och minus naturligtvis. Minus också? Ja, det är ju troll där också brukar jag säga. Så, som uttrycker sig på det ena och andra sättet. Men det är ju en del kvinnor som har lite grann missförstått också, kan vi säga, för att budskapen vi går ut med är ganska provocerande. Ja, de är provocerande på olika sätt, och det är ju med ett syfte naturligtvis för att få folk att reagera då. Men har ni byggt upp själva kampanjen? Ja, hela det här ska ju pågå under 3 år, så att allt är ju inte färdigt ändå, men vi börjar nu med ett externt inriktad kampanj kan vi säga, med diverse provocerande budskap just för att väcka diskussioner och få omgivningen att se att vi gör någonting i branschen också. Och så måste man ju lyssna, våga lyssna och skapa ett klimat så att de anställda vågar berätta. Ja, precis. Kommer det finnas sådana forum? Ja, det hoppas jag att det kommer att göra. Vi har ju våra sociala forum och så vidare, och vi har våra tidningar och allting. Vi har kvinnor som har ställt upp på intervjuer och berättat att man har bytt arbete på grund av det här, så att det finns folk som vill. Men sen har vi ett stort mörkertal. Jag tänker på lite provocerande budskap. Vi ser några här i bakgrunden. Män är händigare än kvinnor, och kvinnor är för svaga, står det. Så är det ju bara. Det här är ju myter som har hörts sägas. Så det är ju till och med värre än så. Det är sant, alltså det som står där, att det sägs så här. Va? Mm. Och det är ju ett sätt att väcka, men det står ju en text in under också som man ska läsa noga. Mm. För att det känns som att folk har åsikter, så är det ju. Ja. Och folk kan säkert vittna om fruktansvärda upplevelser på många arbetsplatser. Men kan du ge något konkret exempel på hur man verkligen kan få göra sin röst hörd om man inte ser i sociala medier, som ju så brett och allmänt? Ja, vi har ju inget fora än för det, men vi kommer ju att bygga upp nu då, framåt hösten här så kommer vi att arrangera många varianter där det blir möjlighet för det. Mm. Självklart. Vad har ni satt upp för mål då? Ja, det är också väldigt svårt att mäta det här, men alltså det vi kan mäta det är hur många vi kan få in i diskussionerna. Och det hoppas jag på några tusen åtminstone att vi ska kunna uppnå under de här åren som ska initiera diskussioner och ta ställning också.
För vi kommer ju att mäta deras uppfattningar också under den resan, så vi vet om de förflyttar sig någonting också. Mm. Det är otroligt viktig satsning ni gör, Lars, och jag önskar er allt lycka till. Och hoppas att vi får ett löfte nu att inte stanna vid siffror och nummer och staplar, eller hur? Nej, det blir nog det allra minsta, skulle jag tro. Vad bra. Ja, det låter jättespännande. Hoppfullt. Tack. Mm.